Veckans dikt nummer 16. Sundbybergsprologen av Ragnar Thorsi. Född 1919, död 2010. Först publicerad den 13 november 2021. Nattens väldiga neonljuslampa svänger tungt i den lätta rymden. Mörker brytes i metalliskt ljus och ljus i sotsvart mörker. Som en tegelskrovlig tallstam, vuxen järvt ur järn och asfalt, lutar sig fabriksskorstenen mot sin krona, susande av rök i starka grenar. Doft av olja och av kåda blandas med blåstens moln och månspel. Det som orglar ojämnt mellan mur och mark. Aftonstjärnan röd på vattentornet förebådar DC6:an. Och med huvudet lätt tillbakalutat korsar arbetaren gatan på hemväg i förströdda nattskiftstankar. Samma natt som brukar reparera gamla drömmar om imorgondag går med spanskrör vid hans skuggas sida, resonerar oresonligt och med kantig tunga om tider som förändrats medan människan stått stilla och vindrosor överblommat taken. Polemiserar, kluckande mot dem som trodde gränsen mellan himmelen och jorden gick vid Sundbyberg, mellan dröm och sura dimmor, mellan tankens flykt och verklighet som skramlar, stryker snarare närmare än så. Människan, ej månen, är alltings mått vid Bällstaviken och vår andes ångsåg levererar byggnadsmaterialet till den nya staden. Skuggpatronens skägg mot kosmos trotsigt spretar, vindens löv och läppar stela, blåstens eviga palaver, stuprörs kommentarer mala svar. Från en drömvärld till en värld av dröm går vår levnadsgenomfart, den breda allfarvägen, verklighetens stad. Beläggen mellan en barndoms lek med dagsljus och ålderdomens blinda trevande i utförstrappan står en tid påtaglig kring ett grönt stationshus. Allt för snart skall flyktsignalen i vårt inre flöjtlikt ljuda. Höstens tvedräktsdimmor välta lass och tuva. Vägen smalnar. Molnet viskar sagan om det medeltida mörkret mellan Östergården, Mellangården, Västergården. Skall ånyo vinternattens pansarnäve blodig rosta fast kring kontinenter utan både människor och måne. Men myrmalmsmolnet nickar av nyck ett nådigt farväl igen och nattgammal blankis bär. Lätt löper foten uppför tonparkstrappan, riktad snett mot skyn. Som sprängd ur bergkristall syns staden glimma, rappad av snö och täckt av frostens tak. Virad med röd girland står järnvägsbommen vakt vid övergången. Denna sena timma, när familjerna i varv på varv i husen begrundar var för sig den stora lyckan att en egen liten vrå besitta. Så brytes sfäriskt ljus mot ljus instängt i rum och kök. Så begraves ensamhet i levande gemenskap och upphävs lagen om en evig motsats. Han på hemväg nu, till samma frihet för det fångna, mot hjärtat trycker unikan med dyrbar stålglas termos. Uppdämt strålglans fyller rymdmetallen. Hur lätt att fatta är ej nuets närhet, hur lödig den sekund som skapas. Se, på kyrkan spira högt den genomstungne tuppen, med månen lysande i sina klor. Över tidens sus i tallar, över årens flykt på fjädermånets vinge bred och stark, trår från natt till dag, från nöd till frihet, ifrån fruktanden strävan, som är lika för oss alla. En öppen stad, ej en befästad, bygger vi gemensamt. Dess ljus slår upp mot rymdens ensamhet. Den samtida läsaren, särskilt i Sverige, är förbesatt av idén att litterära verk måste ha ett samhälleligt relevant budskap. Sociopolitisk angelägenhet i all ära. Men då detta inte är ett nödvändigt kriterium för det konstnärligt uttryck överhuvudtaget, leder det till att många klassiker ignoreras. Och ju äldre de är, desto mer irrelevanta blir de. Ty vad kan barockdramer säga om vår postindustriella verklighet? Vad kan den helenska skulpturkonsten säga om subalternens frigörelse? Med detta i åtanke kan man förundras lite över varför ovanstående dikt har hamnat i skymundan. Mig veterligen finns den inte i dess helhet någon annanstans på internet.
Dikten må vara från 50-talet och skildrar ett samhälle vars ideal och förhoppningar om framtiden kommit till korta. Men de flesta som lever i Sverige idag kan ändå sägas vara uppfostrade i skuggan av den epok som vi kallar för folkhemmet. Förutom detta är denna dikt ett rent konstnärligt mästerverk. Ett av de bästa genom den svenska litteraturhistorien, skulle jag våga påstå. Ragnar Torsi, en av de främsta svenska diktarna från det föregående seklet, var också tjänsteman inom statlig verksamhet från 1940-talet till 1980-talet. Det faktum att han inte bara bevittnade skapandet av det svenska folkhemmet, utan var också direkt inblandad i dess bildning, gör denna dikt desto mer intressant. Rent konstnärligt kan jag förstå invändningen mot folkhemmet. Dess fyrkantiga estetik, dess kvävande kollektivism, dess artiga eftergivenhet, dess omänskliga sakförhållande. Ens tankar vänder till Gunnar Ekelöfs Till det folkhemske. Citat. Högt över åsarna radar sig molnkuberna, speglande djupt i den intet ont anande skogssjön. Mäktiga filer av tomhetsfönster, understrukna av solnedgångens vackert röda neon. Där leder i pietetsfullt skonande cumulushögar hygieniska barn, aldrig berörda av människohänder. Slutcitat. Men visst måste man till slut prisa den kollektiva strävan som i princip utrotade fattigdom i landet. Kan man hata det system som försåg alla medborgare med rinnande vatten och el? Människan må kanske inte enbart leva av bröd, men att fira världens banala förnödenheter bör inte heller falla bortom konstnärens gräns. Form. Frivers. Analys. Strof 1. Den första strofen skildrar på ett cinematografiskt sätt bakgrundsscenen. Som titeln antyder utspelar sig dikten i den på den tiden nybyggda förstaden Sundbyberg i Stockholm. Stadsdelen symboliserar det nya idealsamhälle som börjar ta form. Det är natt och en enslig skiftarbetare är på väg hem. Strofen visar upp starka kontraster mellan det artificiella, neonljusen, fabriksskorstenen, flygplanet och den ödsliga nattrymden. Det naturliga och artificiella beblandas här. Citat. Som en tegelskrovlig tallstam, vuxen järvt ur järn och asfalt, lutar sig fabriksskorstenen mot sin krona, susande av rök i starka grenar. Doft av olja och av kåda blandas med blåstens moln och månspel. Det som orglar ojämnt mellan mur och mark. Slutcitat. Strof 2. Natten gestaltas som något fientligt och hånande. Gentemot den har människan alltid varit en underställd, men nu har hon börjat kunna utforma sitt eget öde. Citat. Människan, ej månen, är allting smått vid Bällstaviken. Och vår andes ångsåg levererar byggnadsmaterialet till den nya staden. Slutcitat. Strof 3. Den nya utopin börjar skönjas här. Citat. Från en drömvärld till en värld av dröm går vår levnads genomfart. Den breda allfarvägen. Verklighetens stad. Beläggen mellan en barndomslek med dagsljus och ålderdomens blinda trevande i utförstrappan. Står en tid påtaglig kring ett grönt stationshus. Men den är ännu ofullbordad och i strofens senare hälft inträder en känsla av tvekan. Kommer även detta samhälle att misslyckas? Kommer tiden som vanligt att ödelägga allt? Citat. Allt för snart ska flyktsignalen i vårt inre flöjtlikt ljuda. Höstens tvedräktsdimmor välta lass och tuva. Vägen smalnar. Molnet viskar sagan om det medeltida mörkret mellan Östergården, Mellangården, Västergården. Skall ånyo vinternattens pansarnäve blodig rosta fast kring kontinenter utan både människor och måne? Slutcitat. Strof 4. Till svar på detta visar poeten hur idealet har redan blivit verklighet. Den gestaltas genom en materiell trygghet. Temat av människans historiska kamp mot och nuvarande seger över naturen återkommer. Citat. Denna sena timma, när familjerna i varv på varv i husen begrundar var för sig den stora lyckan, att en egen liten vrå besitta, så brytes Sveriges ljus mot ljus instängt i rum och kök, så begraves ensamhet i levande gemenskap och upphävs lagen om en evig motsats. Strof 5. Vi återvänder till arbetaren på hemväg. Därefter zoomar dikten ut och avslutas med en bild av förstaden glimmande i ljus.
Detta är förstås en mycket laddad symbol. Och till detta kan det vara viktigt att påpeka att det inte är ett utomstående ljus som får Sundbyberg att lysa. Det sfäriska ljus som nämndes i föregående strof är nu en fånge i kyrktornets spira. Det är staden själv som strålar ut mot det tomma natthavet. Citat. Se på kyrkans spira högt den genomstungne tuppen, med månen lysande i sina klor, över tidens sus i tallar, över årens flykt på fjädermånets vinge bred och stark, trår från natt till dag, från nöd till frihet, ifrån fruktan den strävan som är lika för oss alla. En öppen stad, ej en befästad, bygger vi gemensamt. Dess ljus slår upp mot rymdens ensamhet.